hörn i arenan. De vill ha en matchboll som heter duga. Delpan hoppar ner i mitten, vill ta en redan direkt härifrån. Ska han få göra det? Det gör han! I pannan på Arcadion! Vackert, vackert inledning på så här runda. Delpan som innan hans avbrott från Kronstark var världens kanske snabbaste AWP-spelare. Behöver få tillbaka de reflexerna. Ni kunde precis se ett väldigt perfekt exempel på hur snabb han kan vara. Det räcker inte bara med en, vi ska ta alla. Det var allihopa. Snyggt var det i alla fall. Det var en bra boost i början på den här rundan. Sen lugnar vi ner oss lite grann. Ja, det behövs andas lite här och lite där. Här kommer ju Trance också. Trace kommer också. De kommer fram in på bombplatsen. Får två stycken på SK där. Men Forrest är ju där. Kolla Delpan, AWP'n. Tar ju honom i luften! Det är vad är det ni kollar på? Är det världens bästa AWP-are? Och där har vi